God morgon. Åh, vad jag är trött. Alltså, jag hade satt alarm på 9:00. Så snusar jag 2 gånger. Och sen så är jag alltid så jävla trött. Så jag kan inte gå upp direkt. Jag får titta på YouTube-videos så att jag skulle vakna. Men ja, idag så tänkte jag vlogga denna dagen. Jag ska gå upp och äta frukost i alla fall. Jag tänkte även visa er lite vad jag äter idag. För det är många som tycker om mina vad jag åt idag videos. Men jag vill inte filma vad jag åt idag. Typ så här en random dag. Bara för att det är så jävla dåligt ljus på kvällen. Och då ser man ju inte vad jag äter. Så då tänkte jag att jag kombinerar det med en vlogg. Så kan ni se då. Men ja, jag tänkte klä på mig och gå ner och göra frukost. God morgon, Fickbart. God morgon. Hej, Lilla, har du också kommit upp? Små misar. Så jag ska göra pannkakor. Men jag tror inte de blir så jättebra idag eftersom vi hade inget mjöl. Så det måste vi köpa. Men jag hade så här att jag har typ någon gång har mixat havregryn till typ mjöl. Så jag får hoppas att det funkar. Och sen så ska jag ha i 1 deciliter mandeldryck. Jag får skrota den här idén med pannkakor och slänga ut det jag har gjort. För ja, inget mjöl, inget bakpulver. Då blir det inga pannkakor. Så här har jag slösat på 1 deciliter mjölk. Det får bli juice istället. Så här är allt som jag ska ha i min juice. Det är 2 äpplen, 3 apelsiner, 2 morötter och en bit ingefära. Ljusen tas upp till andra våningen för att jag ska sminka mig. Så, nu så har jag sminkat färdigt mig. För jag ska faktiskt ge mig ut. Jag ska cykla till stranden. För där skulle vara cool is. Och så tänkte jag fotografera. Ska ge mig ut i kylan. Alltså, det är 3 minus typ. Men här jag bor. Jag bor i ett jävla blåshål. Alltså, det är inte vindstilla en endaste dag på hela året. Nej. Och när det blåser, jag bor vid havet, så blåser det kallt från havet. Och det är typ 15 minus i vinden, så man typ dör. Så, yay. Hatar vintern. Se, det är spännande. Nu är jag hemma. Alltså ni förstår inte hur jobbigt det var att cykla. Vanligtvis det tar väl typ så 10-15 minuter max att cykla från Ahlbäck hem till mig. Och då stressar man ändå inte. Men åh, det tog typ närmare 30-40 minuter att cykla hem. Alltså jag så flyttar man 1 millimeter. Per timme. Nej, alltså. Till fan vad det blåste. Alltså, jag kom ingenstans. Jag försökte så köra i smågator. Det var mycket hus så det inte skulle blåsa så mycket. Men fy fan. Och jag är kall och jag håller på att dö. Och jag måste gå på toa. Då har jag bara nu en timme typ. Nu så ska jag hämta min dator bara. Där var solen. Och sen ska jag göra lite lunch.
Så jag har skurit upp två morötter och sen så har jag två stora vitlöksklyftor som jag ska pressa och steka i olivolja lite. Sen så ska jag slänga på morötterna och sen så ska jag slänga på de här. Och sen typ salta lite och så. Och så håller jag på att koka potatis. Och jag ska också importera bilderna som jag tog idag. Så att jag kan kolla vilka som blir bra och redigera dem. Jag tog inte så jättemånga, 120 bilder bara, det är skitlite faktiskt. Men jag var inte ute så länge. För det första så gick det inte att genomföra min första fotoidé. För det andra, det var askallt. För det tredje, jag behövde gå på toa. Så jag sprang runt där i Ahlbäck och bara, ge mig en toalett. Så det var därför jag inte var där så länge. Så det blir några bilder. Men jag ska se om några blir bra och sen så ska jag redigera dem. Så nu så håller jag på att steka några av potatisen, de jag ska äta idag. Sen de andra låter jag koka färdigt och så lägger jag dem i kylskåpet till imorgon. Så slipper jag liksom koka potatis då. Då var min lunch färdig, stekta morötter och vad är det här? Sockerärtor. Med vitlök. Och stekta potatis till det. Så detta ska bli jättegott. Min mamma fyller år snart. Så jag har beställt förstoringar och bilder som hon har velat ha. Och jag tror inte de kommer hinna komma innan hennes födelsedag. Sen pappa har beställt ett läppstift som hon också har velat ha. Och det kommer heller inte hinna komma innan hennes födelsedag. Men vi har i alla fall två paket här. Det är ett jojo-kort. Och typ någonting man tvättar fönsterna med. Jag vet inte, pappa har köpt det. Så jag skulle slå in de paketerna. Sen så har jag även fått reda på att jag troligtvis ska gå på konsert imorgon. Det var väldigt snabba ryktar. Så ja, då kanske jag förlänger denna vloggen. Så att jag vloggar imorgon också, så vi har två roliga händelser kanske. Men ja. Jag har även fått hem ett paket med lösögonfransar. Som jag beställde för ganska länge sedan nu. Och jag har även fått en avi. Så jag måste gå till ICA och hämta ut ett paket. Men det ska jag göra. Men jag ska först slå in mammas paket. Så, då var paketet inslaget. Vi gömmer det här typ. Eller där kommer hon säga det, men skitsamma. Så nu ska jag till ICA och hämta ut ett paket. Spännande. Så ska jag även in till mina grannar och lämna deras husnycklar för att jag passat deras katt. Så nu är jag hemma från ICA. Det är så jävla kul. Kallt där ute, min näsa är typ helt rosa. Så här har vi paketet jag tänkte öppna nu. Jag vet faktiskt inte vad detta är. Det vet jag aldrig. What the fuck? Det är någonting rött. Det känns gott. Vi har en grej här. Det är från... Det måste vara från Kina, så jag vet inte. Svart i alla fall. Det var en svart långklänning. Det var ju spännande. Det kommer jag inte ihåg att jag beställde. Jag kommer faktiskt inte ihåg någonting av detta. Ska vi se nästa. Det här är i alla fall rött. Det känns... Det måste vara en sån här dag när jag typ har trott någonting annat om mig själv. För... Röd är inte riktigt min färg. Det här ser ut som en jävla tomtedräkt. Klänning. Va? Alltså, den måste ha sett mer typ mörkröd ut på hemsidan. För alltså, det känns inte som jag hade beställt en tomtedräkt. Jag vet inte, den kanske kan vara snygg. Får se. Ja, det var det jag fick hos posten. Ni kommer troligtvis se det här i en hall.
För att jag ska göra en typ festkläderhall. Så då kommer ni få se det. Ja. Jag ser alla imponerad på mitt hår för det håller sig rakt även fast det är fuktigt utomhus. Och jag på den senaste tiden har jag inte pallat hålla på så här med att stoppa in det i jackan och skit. Så att det liksom ska hålla sig. Men vad fan har hållit sig rakt ändå? Jag tror nog det är för att jag har använt den här rakpermanent-grejen typ alla gånger jag har fannat håret nu i typ 3 månader. Kolla så fult klippt. Jag fuckade upp håret förra gången jag klippte det. Det var inte att titta på. Nej, men jag använde en rak permanent grejen så jävla ofta. Så nu typ så blir mitt hår rakt. Så det är ju skönt. Kan man också få ha lite snyggt hår någon gång. För det är inte ofta jag får det. Alltså jag klippte av hela här. Ett hack rätt in i håret gjorde jag här. Bara så, fjol. Jag var bra jobbat. Det ska typ vara uppklippt. Den här biten. Sen den här biten ska vara så här lång. Man gör då. Alltså jag är som person. Typ om jag gör någonting. Så tänker jag, det här är inte bra, jag ska inte göra det här kommer bli skitfullt. Och så bara, gör jag det. Sen efteråt, ångrar jag mig som fan. Jävla impulser som gör det jag inte ska göra. Det är liksom fint på denna sidan. Åh ja, det var det. Just det, jag... redigera färdigt några av de bilderna jag tog idag. Jag blev faktiskt ganska nöjd med vissa så de la jag upp på min blogg och på min Tumblr. Och ja, det blir några bilder som jag blir nöjd med. Det blir typ 5, 6, 7, 8 stycken tror jag. Så ja, om ni är intresserade så kan ni gå in på min Tumblr. Jag har 2 Tumblr men detta är den där jag samlat alla bilder som jag liksom tycker är fina som jag själv har tagit. Så den kan ni gå in på om ni är intresserade. Sen har jag även min typ fotoblogg tovabrobeck.blog.se. Där brukar jag lägga upp bilder om jag har fotograferat. Men i alla fall där på Tumblr så har jag i alla fall samlat alla bilder jag har tagit på ett och samma ställe. Och det ser liksom, om man går in på den på datorn då, så ser det liksom mer lite proffsigt ut och bilderna ligger där och det ser fint ut tycker jag, tror jag. Det får se ut som det gör i alla fall. Jag är ändå nöjd med den. Alltså jag vet inte om jag ska tvätta håret eller inte. För jag ska ju på konsert imorgon. Och då ska jag gå ut bland folk. Och då kanske inte man ska ha fettigt hår. Men sen samtidigt så är det nog jävligt svettigt där. Så. Nej. Jag tror inte det, för förra gången så luktade jag asäckligt när jag kom hem från konserven. Så jag tror nog jag skippar det. Men gången får alla svetta så det är varmt typ och ja, man luktar äckligt när man kommer typ rök och skit. Så jag tror nog jag väntar. Fast mitt hår luktar redan rött. Jag väntar med att tvätta håret så får jag mina torrschampo. Kolla så röda mina öron. Nu har jag börjat på maten och jag har risnudlar här i som håller på att som ska ligga där i 3 minuter. Sen så har jag gjort en liten blandning med morot, ärtor, kidneybönor och bambuskott. Så nu häller jag över lite citron på det här. Och så häller jag över soja. Ganska mycket. Jag la även i lite tomat och sen så ska jag lägga in den här blandningen. Så, då var middagen färdig och jag har även jättemycket kvar så jag slipper laga mat sen. Och det kommer jag nog inte orka imorgon. Så, nu
Nu ska jag njuta, oj där kom släden. Nu ska jag njuta av min middag. God morgon. Varför är det? Nej. Du är inte pigg. Idag är det en dag. Som jag inte vet. För att det är lov, vi har inte koll på det för dag. Men ja. Det är en dag i alla fall, jag tror det är tisdag. Idag så vaknade jag av att jag hade världens gummaste dröm. Alltså uff. Så hemskt att vakna av det. Jag bara vaknar och jag bara, va? Fan, har jag drömt? Vad är det för fel på mig? Men ja, och sen så låg jag i sängen lite. Och sen så fick jag liksom springa upp eftersom det var någon som ringde på dörren. Så jag sprang ner. Och öppnade. Så var det någon postgubbe. Han bara körde iväg. Och jag bara, jag gick upp för din skull. Jag sprang ner. Helt väck och trött för att öppna till dig och du bara kör. Oh, ja, och sen så tittar jag ut så ser jag att det har snöat och det snöar skitmycket nu. Kolla, det snöar asmycket. Så ja, kul. Jag hoppas att snön lägger sig mer för att jag vill ta snöbilder. Jag vill fotografera i snön. Så det är en enda anledning. Annars kan snö gärna dö. Jag vill ha sommar. Nej, men... jag ska... göra... frukost. Nej, jag fick ett roligt meddelande på Twitter. Ja, frukost. Jag vet faktiskt inte vad jag ska äta. Vi har inget mjöl. Inget bakpulver. För annars hade jag gjort pannkakor. Men det blir ganska svårt. Alltså, jag hade behövt en vecka i solen. Så jävla blek. Mamma bara kom in till mig igår och hon bara, ja, tänk nu när det är så kallt det här. Det var skönt att sola solarium. Jag bara, ja, det hade det. Och då kommer en liten man på en snöskottare. Men ja, sånt skit har inte jag råd med. Kolla denna handen. Helt fin. Målad, fina naglar. Ska visa den andra. Jättefin, verkligen. Jag tappade alla, jag hade förlängt den och den på nyår. Jag tappade alla naglar på nyår. Denna tappade jag innan. Ens hade hunnit åka iväg på festen. Så jag var ganska arg över det för jag bara, ja, nu har jag fått nageln. Den tappade jag när jag skulle stänga mina grannars dörr. Och sen de andra tappade jag under kvällen. Det var ju kul. Men ja. Frukost var det. Jag är hungrig, magen skriker. Så jag äter de här nudelresterna till frukost. Det fick bli det. Så jag får äta det sen igen ikväll. Det är kul. Okej, väldigt konstig vinkel nu. Men jag har problem att... placera mobilen när jag ska filma här. Men ja, nu så har jag i alla fall fixat mig. Och eftersom det är så mycket snö nu, det snöade ännu mer så det är mer snö nu. Så tänkte jag ta några bilder där ute. I snön. Jag ska ta några liknande bilder som jag tog för typ förra året eller något år. Jag kommer inte riktigt ihåg när det var. Så det är det jag har tänkt planera. Sen tänkte jag släppa ut katterna. Och så tänkte jag ta bilder på dem. I snön tror jag. Olle kom in innan. Så han snöade hela ansiktet och han var så rolig. Så det vill jag fånga på bild. Jag måste sätta i örhänge. Ja. Jag måste borsta tänderna så har jag glömt. Ja, tandborstning. Hänga ut och futta. Jag kommer dö, det är så jävla kallt. Så jag håller på att futta. Och det blir faktiskt bra resultat. Bättre än vad jag trodde. Och jag har även släppt ut katterna. Nu så har jag varit ute och tagit bilder. Och jag försökte ta bilder på Olle när han var ute. Fan vad det är så. När han var ute
hissen och han. Men alltså han kan inte stå still, det går inte att fota honom. Men jag tog istället lite snabbilder och jag blev nog väldigt nöjd med några. Så det var en bra framgång. Och jag har fått en kommentar. Oj, oj. Nu så har jag redigerat 2 av bilderna som jag tog idag. Och jag blev faktiskt väldigt nöjd med dem. Jag gjorde så här att jag la till mer snö än vad det var på bilden. Som är lite fejkade, men vad fan. Det såg bättre ut. För att det var någon snöflingor, men jag vill ha mer. Så jag la till det. Ja. Jag la upp dem på min Tumblr. Jag ska lägga ut dem på min blogg sen. Nu så ska jag äta för jag är hungrig. Klockan är typ 3 och jag tror vi skulle, jag har ingen koll, vi skulle ta bussen någon gång vid 4 för att vi ska äta i Svedala innan. Så ja, det är kallt som fan där ute, så jag är inte taggad på att gå till bussen, inte för att jag ska gå så långt, men ändå. Här har vi mamma. Hej. Nu så ska jag gå till badhuset, för där ska jag hoppa på. Nu ska jag ta mig till Svedala. Ja. Får hoppas att bussjärnen stannar. Vilken sida är det? Det är på där badhuset, den sida. Ja. Annars är det blir lite svårt annars. 146an körde fel en dag när hon kom från Malmö. Så, vilken ska jag ta? 145an hoppas jag. Ja, hon har fått femman. Ja, vet hon, va? 145an. Va? Vadå? 145an. Ja, det är den som var 165 innan. Ja. Hej då, föräldrar. Hej då. Nu går jag ut i snön och fryser jävla någon. Jävla, halven. Nej, men den gör jag till någon annan som jag inte känner. Får de hålla den? I min säng har jag alla finna här som jag stör mig så fett mycket på, så jag har skitont. Men ja, vi kom till Svedala ganska tidigt och vi hittade faktiskt en pizzeria där, alltså en sån riktig, alltså en vanlig pizzeria, typ så svettigt ställe, som hade vegan pizza, flera olika. Jag bara, what? I Svedala, en liten pytteby hade det. Jag blev väldigt imponerad på det, så vi åt där och det var gott. Sen så hittade vi inte dit vi skulle, fast att det var typ 200 meter ifrån pizzerian vi hade ätit på. Och vi gick rundor i Svedala där vi absolut inte skulle gå. Men sen kom vi fram och ja, sen såg vi på banden som spelade. Och vi missade 2 band tror jag. För att sista bussen gick hem, så vi var tvungna att ta den för. Sen så gick det bara tåg där man var tvungen att åka till Malmö och byta. Och så var det någon av oss som inte kom hem och man gjorde så. Så vi missade de banden. Men, och jag filmade inte mycket på konserten. Men ja. Det var denna dagen. Det var allt för de här 2 dagarna. Och ja, jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen och så hoppas jag att vi ses i nästa video. Hejdå!